Ja, vi har ju alltså idag haft ett seminarium om finansiering av de svåra problemen att bygga om miljonprogramsområdena, både renovera dem och energieffektivisera dem. Och om vi ska komma så långt som till en 50% energieffektivisering, är det möjligt? Vad är din uppfattning? Kommer vi att klara detta, Anders? Det tror jag inte. Om vi inte får olika typer av offentliga initiativ. Vi behöver ha initiativ på statlig nivå, vi behöver ha initiativ på kommunal nivå. Men sen behöver vi framför allt ett företagande som går bortom den traditionella förvaltningsrollen, utan ser på sin affär utifrån en bredare, värdeskapande och en mycket längre tidshorisont. Vilka initiativ på statlig och kommunal nivå till att börja med? Jag tror att statlig nivå handlar det en hel del om finansieringsfrågor, att skapa en stabilitet i finansieringsfrågorna. På kommunal nivå så handlar det om att mobilisera projekt som aktiverar den sociala kostnad som finns i många av de här områdena som är i behov av renoveringar och social upprustning idag. Så att de privata initiativen lockas att bidra till att mildra de utmaningar som finns. Du har en tilltro till företag, till åtminstone till vissa företag, att det finns företagare som skulle vara beredda att axla den här rollen. Kan du säga någonting om vad är det för typ? Har du sett dem? Ja, men företagarna som modell har ju helt dominerat västvärlden de senaste 50-100 åren. Så det är en effektiv konstruktion för att få nå resultat. Det gäller bara att det ska vara rätt resultat som nås. Och vi ser ju jättespännande initiativ som tas av privata bolag, av bolag som har hårda lönsamhetskrav. Men de ser att vi måste se på affären ur ett breddat värdeskapande, inte bara det smala aktieägarvärdet utan värdeskapande i en helhet. Då bygger man en trovärdighet och man får en legitimitet som är guldvärd långsiktigt. De finns alltså, men är de en majoritet? Nej, självklart inte, utan det krävs ofta en helt annan syn på sin affär, och det är i dagsläget allt för få som har vågat att se det så. Men där tror jag mycket på de kommunala initiativen, att lura in företag i att börja med sådana här projekt, att experimentera. För det är ju så roligt när man engagerar sig i den platsen där man har sin fastighet. Ett lysande exempel. Ja, det är ju Gårdsten i Göteborg till exempel, där man arbetar väldigt nära många NGO:er och många offentliga verksamheter och stöttar de boende i deras värdeskapande, så att deras liv blir mycket mer fantastiskt och minskar de externaliteter som en dålig förvaltning kan leda till. Ett privat lysande exempel. Det är svårare. Det finns initiativ där man har arbetat nära, men den privata sektorn har haft svårare, för de har kanske inte den offentliga uppbackning som man har. Men väldigt många av de privata fastighetsägarna har ju ägnat sig åt generationsförvaltning. Man har ärvt bolaget av sin pappa kanske och förvaltar detta på ett väldigt bra sätt. Låt oss hoppas att de kommer i majoritet så småningom. Tack Anders för att du var med här idag. Tack.